Den europeiska unionen skakas just nu av ännu en korruptionsskandal. Och den här gången så är det ju inte storföretag utan utländska intressen som har lyckats köpa inflytande. Ett antal socialdemokratiska ledamöter av Europaparlamentet står misstänkta och åtalade för bland annat mutbrott och penningtvätt i samband med ett hemligt avtal med Qatar och Marocko, där de här ledamöterna har åtagit sig att driva de här ländernas intressen i utbyte mot lyxresor och miljoner i kontanter. Särskilt allvarligt är att Qatar, som i praktiken är ett islamistiskt kalifat, har lyckats muta socialdemokrater i kommittén för mänskliga rättigheter för att få de här ledamöterna att vitmåla det landets slavliknande regler för arbetskraftsinvandring. Så min fråga är ganska enkel. Kommer statsministern och numera även Europeiska rådets ordförande att uppmärksamma detta? Det Europeiska rådet arbetar ju väldigt nära parlamentet i många frågor. Tack! Tack statsministern, varsågod. Tack fru talman. För att först säga att jag tänker inte göra partipolitik av detta. Av det enkla skälet, jag tror att missbrukande politiker skulle kunna finnas i olika partier i olika länder. Så jag tänker inte göra partipolitik av den här frågan. Däremot kan jag säga att Europaparlamentet tar det på mycket stort allvar. På varje europeiskt rådsmöte så inleds det ju också av parlamentets talman och har flera gånger tagit upp vad de drar för slutsats av detta. En del är ju rättsfrågor, rättsutredningar, och de lägger sig självklart inte parlamentet i, men det som är interna kontroll- och regelsystem. Mitt intryck är att man tar det på mycket, mycket stort allvar, att det här får helt enkelt inte hända och att det äventyrar legitimiteten och auktoriteten i Europaparlamentets viktiga arbete.